Och vi vill säga så här då, välkomna till Råsunda och tvillingderby i fotboll. Känslorna jag varit med om på en idrottsarena. Från absolut tyst till maximal ljudvolym. Här är den här inramningen, den här stämningen man vill ha verkligen. Ja, det var derby då. Nu är det igång. 0-0 i Stockholms derbyt. Och vi har haft en ganska så småtrevlig inledning ska vi säga. Men nu kommer säkert närkampsspelet smygande också. När de 26 000 åskådarna, det ska vara runt 26 500 jag har fått en uppgift om, tar sig in i anläggningen. Ja, men röstmässigt menar jag då. Med den tysta inledningen så blir det lite grann känslan av en träningsmatch. Mm. Något i den stilen. Och nu går vi från träningsmatch till riktig derbymatch. Så. På Stadshagen. En sån där februari-träningsmatch på Stadshagen. Med snövallarna runt omkring. Ja, det var åt det hållet faktiskt.